Yes. Välkomna, det är inte så många inne nu. Men vi har heller inget riktigt schema. Utan ni får väl se när vi cyklar omkring här lite nu. När vi ska förbereda dräkter, vi ska förbereda mat. Vi ska förbereda dricka inför morgondagens Vasaloppet. Så det är väl det ni får se då. Vi ska se om jag kanske ska slå på en mikrofon. Kan du ta reda på om det här också är en bilmärken eller vad det här är? Ja, jag tror att det är den vi ska ha. Inte den. Tänk att det är båda. Nej. Ta den här båda. Jag ser. Fanns en sax i det här fina hemmet. Det är vi överräker oss. Nej, vi har slut på taggtråd. Finns ingenting. Och det är jävligt bra stämning i sjukhuset. Det är perfekt att ligga här och ladda. Det är ju så, tagge. Hör man oss? Det är stämning på sjukhuset. Hör man oss? Frågetecken, utropstecken. Ja, de hör oss. Aj då. Nu får du tänka på vad du säger, Lars. Men de vill inte kyrka själva någon annanstans. Ja, men det är så, då, de vill ju vara med oss. Jaha, det tror jag inte. Nej, det tror inte jag heller. Det här är jävla skiten gör man år efter år, fast man tycker att det är lika tråkigt varje gång. Om någon ser det här och funderar på att åka Vasaloppet, fundera om. Säcketikett. Har jag satt fel etikett på Jansson? Men nog är det väl. Ja, men vad är det för skillnad på säcketikett och bagageetikett i det jävla gurkor? Ja, men säck är ju på den där. Tomma säcken, man ska ha bagage, är det. Vi griper ingenting på Vasaloppet. Är Bosse Ybe inne än? Ja, han är med. Och Lagge. Ja, jag är klar. Toten på hålar. Ja, men det är väl skönt. Nej, jag har ju sovit då. Vad är du på att göra? Nej, söndag. Han är socialdemokrat. Grena fråga efter dig. Ja, vad sa du då? Jag sa att inte du visste vad du var. Frågan om greven har riktigt koll. Hur långt efter är han då? Det kan man inte veta innan. Han hör väl vad du säger. 2 timmar då. 1 timme. Greven. Vad gör du? Jag har några snabbare pillar. Koffein. Koffe. Koffeknöll. Nej. Greven är med. Lösningsmedel. Hur går det med Vauti på, tror du, K? Nej, inte vi har Vauti på undersidan och så Skigo på ovansidan. Ja, men det är sådana där B-produkter. Vi får se vad som är mest B imorgon. Ja, det är det då alla där. Vi ska åka Peltorna skidor och Igor. Ja. Evian Moen har ont i halsen. Det tänkte jag när han var på någon jävla lugnet spa dagarna innan här. Ja, får man inte det? Då får man ju skylla sig själv. Men varför ska man inte få gå på spa? Men det är då man får. Runko! Rickard Berggren är i högform nu. Vad är din snåla far? Han är ingen snåla. Åh, tillräckligt är han det. Grever var. Den här är bara 30 carbs, den här är det 40, så då går ju organen bort då. Ja. Ni begriper ingenting, någon som är med på den här livesändningen. Ring sen, kunde jag säga. Va? Berggren. Han är stressad nu. Nej, greven. Och hem till Fornerunkan, du. Varför är han stressad? Jag vet inte. Fornerunkan, vad snälla Fornerunkan. Ska
Jag tänker mig griper ingenting. Hur fan vad fet man är alltså. Ja, jag vet. Det är ett riktigt äcke. Det är inte på smått vis heller. Nej, men varför är det så äckligt? Jag vet inte. Har det alltid varit så äckligt? Jo. Jag ska köra med dubbla bälten imorgon har jag tänkt. Var är båda bälten? Nej, ingenting under imorgon. Kalsonger möjligen om du har en bauta dick. Annars kan du köra utan det också. Ace, bussen går. Men det sa jag var klart. Vad händer? Nu kör vi. Vilka ska vara på Gela? Ja, det kommer nog väldigt skönt. Nej, uffa hade det varit. Det blir dubbla bälten imorgon tänker jag, för att jag vill... Vad ska du göra imorgon? Imorgon ska jag ut och cykla en lång tur. Hur lång? Mitt rekord är till Gävle och tillbaks, det var 30 mil. Det ringer Bergen runt. Det blir 35. Hej Bergen runkan. Hej, det är ett jävla håll igång här. Det är ett jävla håll igång. Han är så stimmig din far. Ja. Se åt han att tagga ner. Det kommer en dag efter den här dagen också. Ja, men live är mitt i. Jag hade velat sitta där och dricka. Ja, det är fina förhållanden alltså. Ja, han har massa gurkor på tråden här nu, Greva. Imorgon blir det 1-2. Jag har aldrig någonsin hållit på att räkna såna här kalorier och skit. Ja, jag ska ha t-shirt, men de här tjockmaterna... Men man lär ha en 4 såna här i sig, vet du. Ja, fan för helvete, en t-shirt lär man väl få på sig. Ja, nej, jag tror inte att det blir så bra för det, men jag tror inte att det blir så dåligt som man kan tro heller. Eller det är. Det gick lite tungt, men inte jättetungt i alla fall. Jag hade blande. Yes. Sen blir det Maurten gel. Den här gelen är så jävla äcklig. Ja, första gången jag tog det var Vasaloppet förra året, jag höll på att spy. Ja, jag ska nu käka nu. Ja, vi hörs sen. Ha det bra, Fornerunkan. Hej, hej. Hej då, Fornerunkan. Sen var vi och tiggde åt oss några gels igår av Enervit, så då blir det väl de kanske. Vad är det för smak? Det är ingen smak alls på dem. Det är som drycken, det är liksom bara sockervatten. Det smakar fan! Men gelen är liksom jättetjock. Eller man får inte säga gel, det heter gel. Men Mårten har ingen smak va? På dem vi gör i alla fall. Ja, den här är för liten. Vem blir bästa gurka imorgon? Jaha. Det lär väl bli Emil Persson tänker jag. Ja. Dubbla vindrosor. Langningsservicen imorgon. Ja. Vi har ju en serviceman här, men... Vad ja, hörru, serviceman! Det är mycket jobbigare att serva än att åka. Jag vet inte, det är därför jag ska ha två bälten, tänker jag. Så jag vet inte hur många ställen han kommer stå på. Det är bara en som kommer serva åt oss. Vi har varken vänner, familj, tjej. Så... Vi får se hur många gånger vi kan få serva till imorgon. Jag känner jag den här rätt så det blir någon gång någonstans mellan 0 och 1. Vadå? Vad nu då? Jag somnar väl av någonstans. Det är mycket jobb där att åka bil. Ja. Du är riktigt blåtrötting. Ja. Du har ett sånt jävla elitteam du ska ta hand om. Och sen är du så trött själv. Filmar du dig själv? Ja, det är nog live sen. Socialdemokrat. Han också? Ja. Du skulle ju göra mat ditt jävla... Vi ska väl göra lite pasta. Ja. Det passar. Hur ser du ut? Långkalsonger behöver väl inte ha imorgon i alla fall. Bibla på det. Bibla då. Dubbla vindrosor. Vad fan har hänt här? Vad har du torkat mig på? En tra, den där moppen som står i hörnet där. Får man köra alpi? Ja. Det går bra. Det går jättebra. Jag tror inte att det går så lätt bara. Det går fort ut för. Vad fan har hänt här? Vadå? Det är en massa bös. Ja.
Men fan. Vadå? Det är en massa äckel här. Vadå äckel? Ja, men har du haft dika här? Ja. Ja. Det är en annan bra. Ja. Va? Ja. Sen Andreas öppnar. Ett litet. Ja. Man ska inte blanda det. The Icy Tower guy. Ja. Vad gör du på? Tack. Vem är Icy Tower guy? Lars K. Ja. Ingen aning. Vad säger han? Mössa, bössa, mask. Så. Det här lär man ju inte behöva imorgon. Och bort. Och du är socialdemokrat. Igen. När ska vi dit med benlappen då? Vilket ben är det då? Är det då? Ja. Nu, ni behöver ingen benlapp. Ni kommer för honom och drar ner. Eller är det mycket spurter, tror ni inte? Ja. Jo, vi ska sporta. Jag känner att det är något stort på gång. Ska du på toa? Ja, precis. Har vi tid att vänta på Adam imorgon, K, så åker vi hem. Ja, det får jag säga då. Tack Kim, Kimmen. Tung åk på nattvasan, ja men vi ska väl inte åka nattvasan. Under fyra, ja det kan det säkert bli för de som vinner under fyra imorgon. Du vet, de var fyra under län 2015. Ska du vinna? Och då tror jag det var tyngre. Nej, jag tror inte att jag kommer vinna. Vad ska du bli då? Topp 600 är målet. Vad ska det gå till? Jag har en bra drag så. Jag tror inte du lyckas med det här något. Om du så går in för att bli så dåligt. Nej. Vad är det här för att bli den här nya? Är det något? Är det en kofir? Eller? Vad är det? Nej, det är carbs. Mm-hmm. It's Swedish. We're from Sweden. A country in Bangladesh. Det är mat istället för att snacka. Har Martin Eriksson kom in i bilden? Jag vet inte. Är Martin Eriksson här? Vi söker Martin Eriksson. Henrik Jansson är här i alla fall. Han är riktigt räkig. Han åkte fort igår. Ja. Var det någon som hade något bättre, tror jag? Jag vågar inte känna efter kroppen känns, men lika dålig som vanligt. Jag vet inte vem som är först. Båda siktar väl på att vara först, och sen får vi väl se om ett gäng timmar. Germany, ah. Deutschland, Deutschland, über alles. Små eller stora trugor, jag har... Vad heter det? Medium leke. Och sen har jag satt på ett par stora leke också. Men jag tror det blir medium. Andra tyska K. Iber alldeles. Var det, vi är i Bruks. Just nu. Nu har Martin Eriksson kommit in. Var är ni? Ja, men jag undrar Martin, Henrik Jansson. Var det någon som hade något bättre igår? Du kan inte få något bättre i alla fall. Kanske lika. Nej, men det är så. Jansson, var det någon som hade något bättre igår? Magra ur, ja. Möjligen lika, ja. Ja, jag tänkte väl inte hade någon något bättre. Är det bättre eller sämre om jag trollar då? Plastpåsar på fötterna. Får du byta bälte? Nej, jag kommer inte att köra det för det gör jag bara när det är kallt. Jag som är skidbyta. Här borde du stå. Men... Sämre, det blir sämre om du trollar. Vem säger det? Varvan. Okej, fan. Kan benummerlappen vara på höger eller vänster sida? Är det någon som har koll på det? Höger eller vänster? Är man sosse, då är det höger. Om man är demokrat, så är det vänster. Nej. Leo Svan eller någon annan gurka som ska åka. Vet ni om det är höger eller vänster? Joel Andersson, ska han åka? Leo Svan hade kunnat vara morfar till Leo Svan. Ja, faktiskt. Men Joel Andersson, den någon gurka där som skriver. Ska han åka, vet du nå? Joel Andersson, jag vet inte vem det är ens. Nej, inte heller. Vilket led startar Joel? Ja, jag är sån till äldsta gubbar. Vilken lur ska den här sitta på?
Varför är han så kaxig, Johan Andersson? Det måste vara någon jättegurk. Du var så kaxig mot han i Grönkel, tror jag. Det var en värld. Nej, ingen som vet var den här ska sitta. Ta fram din pauta nu och kolla då. Var står det? Då får jag gå in i någon där elitben. Hur har du fått tag i ett elitben? Jag sitter på Johan. Carl Johan, vad heter han? Jag har fått mejl och Katrin Märk här. Åh nej, vad har du gjort nu? Nej, det var något inmöte. Nu får vi se var vi står, startspår och sånt. Startspår? Åh nej. Aina kommer. Vi lär ju bli i pannan, ja. Har du satt på de där kukarna? Stora kukar. En i Sälen, noll i Smågan. Ja, åtta. Nej, hungrig har jag. Men du håller ju på att snacka. Är Vebjörn Mån sjuk, eller? Sluta. Det är någon salva åtta, testa prov. Jag tar in en sån och en sån på benen kanske. Var står vi? Jag var inte så uppsäftig. Nej. Helvete. Wow, är det så illa? Till vänster, till höger. Alla damer är längst till höger. Åh, där är 88. Mm. Vad är du då? Åh, jag är ganska mycket i mitten. Du får stå bakom Bernt Niva. Fan, det blir mycket i mitten där. Ja, du är 87, jag står ju långt före Anton Hela som till exempel 87 har gitt i år. Du kan få samla några gurkpoäng i det där då. Vad blir det för skidor? Vi är inte helt bestämt än. Vi har två par var kvar. Två gamla svarta och två nya gula. Det är DP-sprint allihop. Ja, det är ordnade nummer då. 82 va? Tror jag. Tror. Var inte 82? Jo. Vad gör han i den? Ah, du står ju för fan precis bredvid mig. Vad sjuk också. Oj. Ja, men många har det där tjejer. Det där är tjejer också. Hur många har ni förr då? 1, 2, 3, 4. Ja, 1, 2, 3 före mig. Tre före mig står här. Ja, det är exakt lika. Där är Adam. Och där är jag. Tack, tack. 1, 2, 3. Tjejer då? Ni där är tjejerna. Vart bryter Jon någonstans? Rekordet är ju vid 49-kilometersskylten och han ska ju försöka slå det då, så att... innan första backen är klar, tror jag. Joel Andersson, du får. Vilken jävla gurka. Ja, vi får väl se när jag passerar dig. Då börjar väl du grina och ska bryta, så fundera på dig istället. Nu får ni sluta bråka. 88, 82. Nej, Gustav Eriksson, han hade 19, han lever så längst fram. Vad är det för nummer på den som står längst fram? Är vi långt till vänster eller höger? Eller? Mitt i. Götta står som två. Snett till vänster fram som är. Nu har jag mjuk på dräkten. Ja. Det får du. Ett. Ingen Persson. Det är mycket gurkor här i det här. Vad har den där gurkan för nummer? Vad är den? Jo, jag vet inte. 60, 40, 50. Mm. Ja, du. Reshack ska stå där framme. Det är som du har magrör. Rör 173, vem är det då? Thomas Bing. Ja, han är rätt duktig ändå. This guy's hairstyle is cool. Yeah, I know, thanks. Tell me something, I don't know. Men du har ju bara någon hår. I'm Flintis. Bald heter det. Ja. Okay. Man ska laga, här är en reklam för en sån där. Men den kan jag inte ha på takluckan, den måste ju bränna ihop eller limma. Nej, det står ingenting om den här BN-nummerlapp. Men var det så noga då? Har de kollat den någon gång? Det är väl högre, tror jag. Och vänta, om ni kommer i mål, sekretariatet, vilken sida är det? Höger, vänster. Du, ska du stå upp? Jag får stanna och vänta eller de åker förbi. Lars, nu har streamingen dött. Va? Nej, nu. Sluta hålla på med telefonen. Det är höger sida. Jag vet det. Jag chanser. Kommer du inte ihåg vart du
Om du har någon muskelminne. Som, no alcohol this weekend. Hur sitter karbolapparna fast? Det ska jag visa. No double, only double pulling, no grip wax. Självhäftande tejp. Är det? Öger var under ben. Och sen den här... Han på sidan. Hade man inte benum... Jo, benumlapp brukar man alltid ha, men det glömmer man ju bort igen. Och sen den här har haft hela säsongen. Ja, det syns väl inte så bra, men det är en hård cardboard här också. Sen har jag någon jävla bit som jag har. Jag tror ingenting om vad energimärkningen. Jag sätter på den mjuka biten när jag tvättar. Jag sätter den här, så den suttit hela säsongen. Vad stolen då? Skidkontrollen, det får de här. Kommer du lite sent? De har hinner väl inte det? Man måste vara inne där senast halv åtta. Från och med då, vad är morgondagens mål? Nej, jag vet inte vad målet är. Jag vill väl bara försöka känna att det känns bra. Bästa år, placering är 48 2015. 82 förra året. Jonathan ska för sig under någon här, om du har det. Ja, hur många då? Och sen, ja, det funkar bra med de här cardboard-grejerna, absolut. Biltemas är den som jag har kört och den har funkat bra. Just den bredaste, jag vet inte hur bred den är. Nej, de tror ju att du håller på att säga att jag... Det är bara du som luras. Uh-huh. Nej, han har inte skaffat någon tjej vad vi vet. Kille däremot. Nej, det kommer bli ingen direkt nästa år. Vadå? Måste vi åka för... Har du tagit min säck, Lars? Nej, du. En styrk? Nej. Jag ser på den där. Vem har gjort den där? Nostur? Ja, men vem gör det åt han då? Det är lugnt, naturen. Ja, just det. Du ska få någon del, du. Ja, men det har jag en påse. En plastpåse eller... Ja, det var knallt, va? Den där bruna, ja. Den där bruna kan jag ha. Ja, och sen kan jag ha flaskorna där. Ja, har du flaskor då? Ska jag har någon flaska här i alla fall. Jag undrar vart min säck är med Lars Gård och Sain. Vad kan du ha en säck till? Du kör ju ryggsäck. Jag lägger allt i säcken. Det är blött imorgon också, om du vet. Nej, här är den ju. Dicke. Här är benen med lapp. Och så visar de här lite såna här helylle killar. Vi kryssar alltid i den här lappen. Undrar vad som gör det, jag skänker hela fan. Härmed godkänner jag Vasaloppet. Att Vasaloppet ger innehållet till välgörenhet. Mm. Jag vill inte se dig kryssa i. Ja, jag har blått mitt nytt reda på det. It's not our home, we are just live here. Some days before Vasaloppet. Ja, jag har ju gått klart skolan i alla fall. Ja, det här har vi väntat på ett helt år. Men undrar vad Bosse i det är. Men den behöver ju Johan Andersson då, vad i kompensat då? Jag vet inte. Vad är han då? Mora. Du får inte ta den här över huvudet, Jona. Du får inte ta den här säcken över huvudet. Då? Hur dåligt den går. Här står det väl något om benen med lapp, din idiot. Ja, det är där. Vad var det för ben då? Om du hade slutat vara sig själv upptagen så hade du hört. Chip på höger brist. Det här är för knytisar. Höger vad, då sätter jag den på det.
Vem vinner tror du? Åh, det är fan svårt. Den där tråkiga Kasper Stados lär väl säkert vinna. Men han är så tråkig. Jo, jag vet, men han är ändå tråkig. Det blir väl han. Nej, Nygård kanske. Hela Ragde har väl vallat med. Nej, jag sa inte det. Nej då. Men jag tror att Nygård kan vinna faktiskt. Men jag hoppas på Kardin eller Emil Persson. Eller Joel Andersson. Milvak vid femma tror jag. Är han så pass? Ja, det tror jag. Ja, men han vinner väl juniorklassen då. Du kan vinna lite då. Nej, det tror jag inte. Det vore kul om man kunde slå Rezak. Det här är väl i och för sig för slitigt för det, men får man till sitt bästa lopp någonsin kanske och har han sitt sämsta, då kan jag. Jag får slå det. Nej. Jag vet inte. Han behöver inte vara så bra. Nej, det är så. Kommer Nordtug topp 10? Nej, det är för, jag tror det är för tungt före för han faktiskt. Men han hade jag velat att skulle vinna. Nordtug är den stora favoriten. Jag tror han kommer få det tufft. Ja. Ja, det blir fint väder. Flårtester kan vara både före och efter. Och det är lite slumpmässigt. Jone var testad efter Kortvasan. Och det var grönt. Och sen Jutterström, ja, han kan också åka bra. Jag hoppas han kan åka bra, för han är ju också en vi gillar. Ja, men så luktar så illa, det är du. För en Nordtug, ja, det hade varit kul. Nej, jag kör i det här bara. Sen inget underställ eller någonting. Bara kalsonger. Tunna handskar, tunna strumpor. Jag brukar köra i några jävla långa two-times ljusstrumpor som är lite stödstrumpor typ. Och så tävlar jag alltid i Oakley Radar EV med fotokromatisk lins. Det är som att CP med sig. Oj, klockan är halv åt. Vill jag äta mat då? Nej, nu får vi på start. Nu får vi. Ja, just det. Ja, men vi kommer spara. Kolla gubben på TikTok. Nej, jag tror inte det. TikTok kanske. Psykopater. Emma Nilsson, är det din tjej? Ja. Nej, hon hade barn tror jag. Ja, kan man inte ha barn och dig? Jag är ju för fan ett barn själv. Nej, det är gubbe. Ja. Nej. Sport. Alcohol free. Det är riktigt att vara. Saufen. Så här ser jag ut imorgon. Birtrinken, bitte. Den är igen en sån där jävla burka. Nej. Den här jävla låg här igen. Vadå? Hur kan den hamna i den här fickan? Var den ramlar ur då? Men ja, det är väl sådana med nya. Men hur fan har den hamnat där? Den tills jag kommer bort. Vad är målet? Bara, nej, jag vet inte. Det är väl bara att det ska kännas okej, okay, att man känner sig stark och får ut det bästa, att man har bra skidor. Sebastian stark eller? Sen vet jag väl inte. Jag kan väl bli nöjd om jag blir allt från 50 till 100 säkert. Så, jag vet inte. 150 då? Ja, 150. Nej, men sluta. Gjorde ambitioner på topp 200 under Joel gjorde. Det är kanske lite väl högt siktat. Jag ska äta kanelbullar och blåbärssoppa och ha en fin resa ner. Det här är målet topp 1000. Topp 1000, han har ju köpt sig in i leden nu så. Joel då? Vad är Joels mål? Står han i led 5 än, vet du då? Står det led 5 än eller har du kommit upp? YouTube doesn't have much live streams. Do they leave? I have no idea. If they I don't know how to save it, but we'll try to save it. I try to fix you med Coldplay. Jag lyssnar på i Exit. Ja.
Före alla i Team Psyk, led 1. Jävlar. Står ni led 1? Ja. Tänket längst fram och hänger på låter. Han står väl där och kör nu? Ja. Jaha, det här som någon form av pausunderhållning. Kör ni med fäste? Nej. Jo. Ja, det var inte han. Nej. 2013 var sista året jag körde med fäste. Då hade jag fäste första halva backen, sen staka resten och sen var det ingen mer fäste. Fäst har vi dock. Joel Andersson kommer köra med fäste, har jag hört. Rugg. Han är ruggigt stark. Han är riktigt. Ja, jag tror det. Han är från Mora. Han är från Mora. Jag åkte till stort. Tänk om han hade fått 1% av den där ödmjuka Axel Jutterströms beteende. Han är väl bra. Ja. Mm. Bra nog. Nej, hej. Hej, hej. Styrman. Var är båtsman? Ska ni på spaningsrunda? Jo, det ska vi på spaningsrundan idag. Ja, det är cirkus idag. Flokar i Möro. Ja, får hoppas på det när Jens inte åker. Då får vi hoppas man är bästa flokar. Vem är det som skriver det? Per Johansson. Inte Stefan Karo. Nej, han är ju från Björbo han. Per Johansson, det lät som en räkekar. Ja, han har huvud på skaftan. Det är här med Puman. Vad är Kringen? Kringen? Tyvärr är han inte här. Han är ute och testar. Skydorna. Var är min fina säck? Jag vet, ska du komma hit och såla lite Jonas så kan jag laga mat då? Nej, lägg av det. Lillpär. Skrev han Jonas. Va? Lillpär. Alltså i Sandvisa. Långhårig. Ja, jag tror det, Jonna. En liten fufan, eller vad säger du? Ja, kanske. Chip, stöttar. Du ska bara stå där. Och hålla din käft. När börjar maskeraden? Mm. Jag har 3 barn, ett av varje. Var det hel redan på hans tid? Va? Nej, det var det rakt inte. Han var bara lite före sin tid och hade koll på läget. Svullo. En tärningsmassa räcker. Jag hade velat se en klipp på dig själv. Vad sa du Lars? En tärningsmassa räcker. Ja. Har du lagt i en sån här Elite PVL, Jonne? Ja. Jag vet inte, det var ingen placeringsfel eller är det va? I don't know what the Ice Tower guy is. Cool. Is it from some kind of game or movie or from where? Cool. Ah. Det var ingen fantasi, det är läder. Behöver ingen. Jag ska inte. Läder, du menar Eldris? Ja, men jag har aldrig åkt cykelvasan. Jag kommer inte göra det heller. Skulle jag cykla, då är det väl riktig cykellandsväg. Så topp 100 Vasaloppet hellre än pallen på cykelvasan. Nej, nej, jag vet inte. Det är lika illa, båda. Vad ska jag ha med mig? Det här också är mina. Ja. Jag ska. Jonas, vad gör du där? Ja, vad gör jag här? Jag vill få laga en fundering på en cykel. Jaha, jag ska väl gå där. Mm. Håller på att stänsa däck till imorgon. Uh-huh. Vad ska du ha för däcktryck? Det blir 1,8 runt om. Uh-huh. Hur många jul har du? Många. Julafton. Jaha. I dig. I don't know what you... Okej, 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 okej. Kör utan. Ja, David Holmström och lika hans kompis. Fan, nu tappade jag namnet. De körde ju tidigt utan fäste. Bra också. Ja, Jonas. Henning, Jonas Henningsson. Egna vätskestationer. Nej, ja, det kan ju vem som helst då. Det är bara att man har någon som följer med sig som langar åt en. Ja,
Vasaloppet var mycket hårdare för. Jag vet inte hur mycket dock. Har vinningen sprängt så han är bolla med landslagsåkarna. Du har allihop och lade på postlåda. Ja. Vad tror du? Kan vinningen sprängas imorgon? Kan vinningen sprängas? Ja. Det händer ju dig. Ja, okej, okay, jag fattar. Holmström är en rolig jäkel det. No, it's okay, I don't. It's okay, no problems. Ska pjäxorna på direkt i mobilt eller? Ja. Men jag vet inte vad jag håller på med. 1, 2, 3, 4. Sen kör vi lite sån här också. Nu är det någon Olle Hulback, Jonas, som har frågat till dig. Han är bräckig. Ja. Spörsmål till Jonathan. Vad tror du om bröderna Hulback versus bröderna Sten? Men vad håller den andra Hulback på? Jag har inte sett brorsan det i år. Jag har dåligt koll på Hulback i år. Förra året var han och körde Moraloppet, bror hans. Vilka är de där Hulback då? Är de lika gamla som oss då? Nej, det är nog ingen. Men de har väl inte riktigt räckt till mot bröderna Sten i Vasaloppet, så att, ja, vi får se måndag. Det kanske kan bli igen. Kanske kan bli igen. Ja, ni borde nog ha högre mål än hos Lås, kan jag tro. Vi är ju både gamla och... feta. Och trötta. Feta. Vi är snälla. Var är Joel Andersson? Ja, men han är ju ledig. Vad gör han där? Ja, han gör det där. Vad händer om du slår om och blir minus 20 minusgrader? Ja, då lär vi ha på dubbla vindtrosor. Och sen lär vi... släpa knä. Va? Och vi släpa knä. Ja, just det. Ja, det blir kört då. Då får Jone komma och hålla i skjortan åt oss efter vi har kört. Ja. Jag bombar i lite gels i drickan, jag tror. I fickan då? Ja, och i drickan. Jaha. Men dricka, det blir inte lite väl karigt då med både två påsar vitt och gel. Jo, men det är ju gott. Jag är ju lite smal. Hur många såna här fick du då? Vi dunkar i en sån då. Va? Vi dunkar i en sån också då. Va? Lagge! Ja, han är ute och kör. Nej, nu är det många här. Vad tror ni om att göra en vasper och köra... ja, det hade man kunnat gjort, men jag kan inte åka diagonal längre. Jag får kramp i ryggen. Det går inte. Var det Lagge? Han är ute och testar våra skidor. Eller så är han nere och lägger handpåläggning på de skidorna som är klara. Körde Bruno Dettman med flår på Vasaloppet 30 under Joel Andersson? Nix! Det kan jag inte svara. Nej, för det är pastorn som har vallat. Nej, det var Daniel Södersen som hade vallat. Aha. Han hade varit inne i tältet och provskjutit och sa att det hade varit spår. Ja, det är lite diffus. Han har inte åkt dit för det, i alla fall. Jag misstänker inte han för det i alla fall. För Bruno Dettman är en king. Bruno Kingman. Bruno Dettman. Vad håller jag på med? Du är gay och kär i Joel Andersson. Ja. Det är din kompis där och ni håller ni på att kivas över internet sådär. Yeah, yeah, goodbye. Vem kommer argast under loppet? Ja, jag är inte så arg längre under loppet. Det är bara när jag tränar själv som jag är arg. Så jag kommer inte vargast. Det är nog Jone i så fall. Jone är arg även om det går bra. Så. Han har tagit över den rollen sedan några år tillbaks. Do it for the vine. I ain't gonna do it. Do it for the vine. I ain't gonna do it. Ja. Ska vi blanda dryck? Va? Det är mat. Ja, jag är hungrig. Men du är sist. Ta över här så ska jag laga mat då. Men nej. Du kan väl svåra lite här. Nej, jag har inte tid. Jag ska till posten och betala räkningen. Ja, men det har ju Dicke redan gjort. Hur mycket jävla fortryck om man har i? Så man blandar in den här eller ska du skita i den? Ja, vi måste ha för det är inget salt i maurten. Eller den här då?
Vad laddar ni med för mat? Nej, det blir bara vanlig mat. Kan man gå från noll till att staka Vasan på ett år? Jättesvår fråga. Vissa kan säkert och vissa kan inte. Det beror på hur bra man har varit på att träna generellt och hur bra tränar man är och så. Men och sen bara få staka Vasan för att klara det, ja absolut, det är inte så svårt. Så det går nog säkert. Ladden för mat, ja det blir väl nog bara vanlig husmanskost. Det blir inte så allvarligt. Jag åkte oxfilé. Ja, biff Rydberg. Oxfilé. Biff Rydberg. Nu ska jag laga lite mat här. Har vi kastruller? Nej, men vi har dickar. Får se om du har någon dick i luring då. Vart är kastrullerna nu, Lasse? Du måste hjälpa till. Nej. Det är perfekt att ligga här och ladda. Men vi måste laga mat, Lars. Men du är ju en idiot. Ja, men ska jag smacka på mig lite pasta? Vet du vad Daniel Hammarsson lärde mig mycket hur man skulle ha en portion pasta? Nej. Det var så hur stor dick man hade så här i omkrets, så mycket pasta skulle man ha. Va? Ja. Kan det stämma? Åh, vad det ser ut i huvudet. Mm. Vad vill du då, Vicky? Nej. Mycket ja, det är inte mycket sportdryck det brukar bli. Därför måste jag försöka köra med dubbla bälten. Det är perfekt att ligga här och ladda. Och sen... sportdryck, ja men det kanske blir... Jag ska ha 4 påsar med den här Mårten och sikta väl på kanske 2 liter. Det är för lite, jag dubbar nu. Planer har vi väl inte på att hålla ihop. Men det brukar bli det ibland, ibland inte. Så vi får se. Ja, det blir mycket pasta det. Bra nog. Ja, snart. Jonas, vilken kastrull ska jag ha? Fråga Bruno Dickman. Nej, han är just med laggen nu. Jag får vara. Fråga mindre plåt, bättre mage. Ja, men jag tror att de är ute och kör drönare. Vi måste in på den här spisen nu. Fråga din far om inte han kan vara behjälplig. Det är lite riktigt. Det borde vara perfekt att ligga här och ladda. Hasse gått ner till vagn. Han har ingen vagn att gå ner till i år. Tyvärr. I Oxberg, så det är väl 6 mil ifrån då. Vagn. Nix. Vad har biltjuven gömt sin matkompis? Vart har biltjuven gömt sin matkompis från Falun? Jaha. Han är hos Dotra idag. Åke Källgren. Han är i Dotra. Hos Dotra. Var vet jag dock inte. Jo, det vet du. Var? Ja, det är på det här nya området i... Varför har du salt i kylen? Ja, det får du fråga Hans. Fråga Martin vad Hans har gömt fisken. Nej, jag måste svara mina beundrare här nu.
Var är fisken, Martin? Yes. Har Joni hittat någon putell i hushållet i år? Har du hittat någon putell? Det behövs inte, för än så länge har jag varit hållit mig frisk. Ja, han har inte varit med Max Novak nu, så han har hållit sig frisk. Åh, oh, nej, nu rasar hela fan. Jag tror det var en katt som kom på det. Vadå? Men du ville slå på stekpannan för körvarna? Ja, det kan jag göra heller. Kan man peta ur den och mata av det annars kan? Ja, men det kanske inte räcker. Nej, ingen gluteus idag, tyvärr. Så man har ju ont överallt. Vem vallar era skidor imorgon? Ingen vallar våra skidor imorgon, det är... Våran far har vallat dem under dagarna här. Så det ska vara klart. Spåren till Vargliden är under all kritik tyvärr. För de har dragit det är för smalt. Och stavarna sjunker ner. Vargliden? Ja, kina på gästugorna måste lagas. Det är viktigare än en ny skot här. Men det är bara några lasagne här. Nej, passa. Den köpte så. Vi har ju inte ens några stekpanna. Men fan, har vi ingen stekpanna? Men nu tror jag väl. Det har vi väl haft förut i Kan någon komma hit med en stekpanna? Hörru, serviceman, nu har vi ingen stekpanna. Den här duger liksom inte att steka med. Nej, men vi kommer på att börja göra det nu, för jag är både hungrig och vajsnödig och nervös. Åke sa ju igår att, åh jävlar, nu är jag slut på land. Two fridges, man. No, only one fridge. Jag bröt min skida för 3 timmar sedan och kan inte åka Vasaloppet. Känner att jag behöver din ilska idag. Va? Oj. Har ni inga mer skidor? Men har du inte några mer skidor då? Det måste väl gå att lösa på något sätt. Men du har ingen ilska längre, det är jag. Ja, det är Jone som är arg. Inte jag. Ja, det var jävligt tråkigt att höra. Och tältet stänger vid 8. Jörgen, vi har inga stekpanna. Ja, det var ju fan inget roligt. Men har du inte några vänner eller familj eller något då? Som kan hjälpa dig? Vi kan tyvärr inte låna ut några i alla fall. Jag är ledsen för det. Men man, det är så. Man ska alltid få lov att bli förbannad varenda dag. Du är ju också. Jo, när kommer jag till? Har vi durkslag? Nej, då får man göra den där locken. Ska han ha mat? Viktigt. Dramat i socialdemokrati. Du måste tolka dig själv. Ja. Fick ändå bo i en stuga? Ja, det var ju bra. Du kanske kan hitta sig. Hej, men så klippa håret med sax. Säg det till han. Ser ut som en frisör, eller? Jag vet inte. Ja, Patrik Olsson, jag hoppas att det sker något under så att det löser sig på något sätt. Det är någon revolution med evolution. Ja, det är ingen... De tjänar pengar, det är en pengamaskin, så det är nog lugnt. Det är bara att åka med tåget än så länge. Räckstruga, nej. Mellan eller kanske stor. Mellan tror jag det blir lekig. Men jag har gjort en stor också. Ta med det, men jag tror det blir mellan. Men sen beror det på hur långt bak i leden man är, det kan, men jag tror inte att det är bottenlöst, utan man sjunker ner en bit och så tar det stopp. Joel Andersson hade ju ett ståfäste 2 av 5 cowboyhattar. Jaha, han är väl där i kortbacken. Joni gillar att åka fort, han. Som flickan sa. Var har du mamma? Var har du mamma och pappa och Lars? Det här är ingen mountainbike-tävling, Lars! Someone is lying on the table. Det här skulle Mark Levengård ha gillat. Lasse? Ja. Vakna. Jag skrattar som Mikael Andersson. Ja. Kan du hjälpa mig? Nix. Fråga Martin om man kan bidra med någonting.
men du ska inte knäcka, du ska lägga i och kalla hål äpplen. Man lägger dem i. Ja, men då blir det ännu mer att skära. Men inte skära. Skära när man äter det. I en kilometer långt. Du är en riktig psykopat. Du. Du begriper ingenting. Du begriper ingenting. Va? Ja, vi ska göra det, men maten är inte klar. Vill du koka inte ens? Jag har inte ätit på flera dagar. Det är hasseldricka, vad ska man ha det? Jag har inga lock till drickan. Ja, men jag har en extra vattenflaska med. En flaska. Ja, men annars får jag ta ett vätskebälte, klarar man. Nej! Bare Langren, vad har ni för resultatmål imorgon? Vi har inga, tror jag. Men som jag sa tidigare så har jag bra skidor, jag känner att kroppen går bra och jag ger allt hela vägen, så får jag är nöjd med att komma mellan 50 och 100. It's all right, Mr. Unknown. Kommer ni slå Bruno Dettman, Marcus Almgren? Ja, Bruno Dettman blir inga problem att slå, men Marcus Almgren däremot, han har jag fått en låsning på, så det kommer inte gå att slå honom. Finns det någon backe du inte stakar hela vägen? Nej, här brukar jag staka hela vägen i Vasan, faktiskt. Jonen, nu har du fått massa. Du har två frågor till dig här nu. Nej. Ja. Man får ta dem snart, Jonathan. Ni är för oseriösa. Jag får bara svara på seriösa frågor. Nej, det är seriösa. Resultat, det är bara att glömma. Jone, det var en om vdn och en. Finns det någon backer du inte stakar? Nej. Nedanför. Hur var Jonathan fulltidssatsande skil? Nej. Nej. Jag har ett jobb, det kan man inte tro. Men jag... Vem som sköter firman? Nej. Alltid kanske. Firman sköter sig ändå, jag har hyrt in en... Nej, det är inte. En grabb. Dags för skate på Vasan. Det lär nog bli en och annan skating imorgon. Det vet ju du, Joel, hur man gör. Har ni kört Marsa? Nej, Adam har kört. Jag har inte kört. 32 2007. 32 bakifrån 2007. Nej, hur du backar. Jag jobbar väl 50% kan man säga då. Men ibland blir det lite mer, ibland blir det lite mindre. Lite härligare och lite så. Nej, den ser ut som fanskär. Den är alldeles jävla röd. Den här jävla Vasaloppsvägen är ju liksom... Ja, det är ett riktigt bilförstörarlopp det här. Vem har snabbast bil till det lite? Ja, det var jag i fjol. Jag hade Porsche då. Men nu har jag köpt en jävla gubbmärsa. Så det är inte vad jag gör. Vad hade Danielsson blivit på Vasan? Emil. Om han stakar så som han gjorde i... På JVM där, U23-VM, så hade han väl kommit 329 kanske. Men hade han skött sina kort rätt och stakat med mig och inte varit livrädd för att träna under en och en halv timme, då hade han nog kunnat kommit topp 75. Det var snart. Bruno Dettman, Almgren inne där och räcker till va? Finns det någon parti där ni känner extra starka? Inte riktigt parti, för då vet jag att det är MP som gäller. Vem var det? Ja, jag har ju faktiskt känt mig stark från äldre så in varje år. Jag hade gärna haft några kilometer till. När jag väl kommer upp i feeling så då, ja. Hur går det att åka skidor med betongfot? Ja. Hur mycket pasta tar han? Ja, det är bra nog det. Man skulle ta som kruken. Betongfot ska jag väl försöka ha. Hur det går, det får vi se. Man skulle ta som dicken. Kolla måttet. Är det okej, tror du? Jag begriper ingenting. Så. Anka, varför är man sån? Nu bröt jag ändå på det, så jag var liten tecknarna. Det, du verkar ju ha troll här också, vad sjukt. Trollebo? Anknav, jag kan inte engelska, men det antar jag att de inte har någon namn. I'm using lighters to see new things but some alcohol involved. Nej, vi begriper ingenting.
Hur många... Om jag har 16 gubbar kvar då, Martin. Det blir väl bara ett strå i ordet stan. Ja, jag har nog inte så stor som du kanske tror. Vad... Hur många är inne här och cyklar då? 146. Starta en podcast. Just det, och fyra av dem ska få en hund. Men de fick igång honom. Men med grinas efter målgången imorgon, och varför är svaret Jon? Han hade svaret alltså. Det är för att antagligen har skidorna gått skitdåligt. Jag har väl åkt för sakta och jag fick igen. Enkelt. Kör ni blågul struktur eller finare? Skit i det där strukturen. Ja, skit i struktur. Vi utgår från fin handstruktur. Eller, nej förlåt, fin slip. Och sen har vi dragit struktur. Ja, så det är mycket original Fischer P51. Hans-Olle har blivit 20 på Vasan. Slå min placering. Vilket startled står ni? Det är ens en fråga. 5. Vägga i första backen. Nej. Men det gäller väl att komma igång. Få igång den här dieselmotorn. Vilken valla är det som gäller imorgon? Ja, det finns en valla. Ska ni ha en valla, då är det BVLF som gäller. Så är det bara. Du måste visa facet. Jaha. Våga tippa placeringen. Nej du jävel, det där ska vi inte hålla på. Vad är det de säger? Vad är det man jinxa. Åke kommer att stå lite här och var. Han är lite om sig kring sig, så han är antagligen på ganska många ställen. Jädrar, kommer han stå och säga. Jag tycker Anders Jansson att vi är fegisa. De inte kan säga placering. Ja, allt. Nej, jag kan inte se in i framtiden. Har Lagge någon maskin att göra? Inte mer än att du har drömt om Lagge. Men han har lovat oss att han ska göra handförlängning på riktigt. Men vi har inte tagit det halmstrået än. Är det fördröjning på skärmen? Från 15 sek. Nej, jag jagade älg förr. Ja, bara en kalv. Nej, inte som dig Almgren. Du är både brun def och snygg och snabb. Har du köpt kettlebellen? Undrar om Almgren ska åka runt och surra imorgon som Kalle Hård. Vad är spurtpriser? Ja. En mil innan. Det brukar vara någon grej. Kan du börja tjåla om det redan på start då, Alm-Harry? Bara en kalv. Jag jagade älg förr, Henrik Jansson. Kan du jaga murror? Ja. Nu är det bara murror. Axel Jutterström, vilken king. Placering på Joel Andersson imorgon. Det var en av de bästa frågorna. Nu blev jag till och med glad. Då ska vi se. Det där har ju du och jag snackat redan, vet du, Juttern. Vad var det vi sa? Jag sa 69 på Juttern, va? Och på Juttern? Nej, jag blandade ihop er. Jag sa 69 om Joel. Men då sa Juttern att han trodde betydligt bättre än så. Ja, jag säger 69. Marva försöker få någonting att även nej, det har han sagt flera gånger. Vad var det? Men du, om ni ska åka någon, nej, nej. Bara Langren imorgon. Vad ska ni ha till pasta? Det blir curry, va? Curry som är så gött. Det är någon äcklig curry från Willys som kostar 50. Nej, bara en kalv. Nej, du! Jag som är limer så här, alla det här själv, ja. Får se till så inte de där så att de blir genomstekta i mitten. Det är bara någon yta. Det var inte så noga. Vad ska han ha då? Sa han. Så jag vet inte vad det betyder riktigt. Livestream. Har det varit live i en timme? Ja. Helvete. Nej, nu vill jag nog dra mig ur det här. Placering på Joel Andersson. Jag tyckte jag var kul. Joel Andersson undrar om Jonathan, jag vet inte, om Jonathan med TH, jag vet inte vem det är. Nej, han tror jag inte körde grönklädd skimaraton i år. Nej, det gjorde han inte, den där Jonathan med TH. Jag tycker han är dålig förlorare, Jonathan med TH. Bra Marcus, trots. Jag är dålig, men du är kass. Nej, fan bak. De är heta de här, Eksjö. Ja, de skulle ha sett den snappen jag fick av Petter Nortung när han åkte förbi Eksjöhusbussen. Ja, kass. Give it your all. Yes, sir. Vi vet att det är en sir då.
Vad är detta nu då? Kusan. Pasta verkes. Ja, nu ska vi nagra i. Vi har ingen durkslag. Frågan har durkslag. Vi behöver en durkslag. Nagra ur. Kan inte du lova en linesanning här och nu i sommar när du körs upp? Jo, kanske. Hämta putellen. Ja, men jag är inte sjuk än. Den behövs inte då. Where is the salt? The salt? In the fridge. The salt, han är ju... Vad tog ut den vägen? Men det är ju segeraspiranta. Mm. Wikströms chanser, den är också lite kul. Du vet, Wikström kan man aldrig räkna bort. Jag skulle inte förvåna mig om Wikström är topp 60 imorgon. Wikström kan vara allt mellan 60 och 110. Ja, nu har Pontus skrivit om statusen i cykeln. Det roligaste lite senare brukar bli filmerna från ritmen. Ja, förhoppningsvis är vi det lite längre bak det partiet där. You are 60 old. Vad är det där för mångis? Jag vet inte. Vem blandar och ger? Give it your all. Och vem vinner brödrakampen? Det är den här. Vad är Wallberg? Inte den där slalomåkaren. Jag kollar inte på slalom eller skitvittar. Ja, vi får se. Man ska aldrig räkna bort Wikström som sagt. Nu kanske Pontus Norsen kommer in. Kolla om han kommer in. Kan man se alla andras... Vad sa Nortug om oss? Nu vaknar Jutter. Han åkte förbi och var så vräkig och la till någon musik och... Jag spelade ut den där, tjena grabbar, läget, ja, det var ja, tjena grabbar, läget, ja. Och så gjorde han så här lite lätt i någon scen, jag vet inte vad han menar med det. Han var vräkig. Det var kanske till Joel. Det var något till Joel personligt. Klara Vickan topp 100 i år igen. Ja, säkert. Vad säger du om Myhlbacks chanser på topp 3? Jag tror femma, ja. Ja, skulle inte förvåna, man är med in. Frågan är hur bra han är på spurta, men han absolut, han är... Han är säkert där mellan 3 och 7. Frågan är vad Stado säger om Eksjöhus då, Jutta? Han verkar så kaxig. Bästa placeringen av oss på Vasa genom år. Adam var det 48, jag var det 76. Du hör ju själv vilka gurkor ni har i öronen. Var det micken? Ligger den där? Den där var inte höra någonting. Den är inte på. Nej, undrar om det är någon som begriper någonting här. Vi kan väl ha den på när vi äter. Så Norto gillar svensk musik alltså. Nix. Men det var ju, vad heter det, är han, räven. Serbiska räven. Jaha. Vad sjuk han är, Norto. Ja. Är du uppe? Är du uppe? Kom hit nu då, Lars. Då ska vi lösa det här. Det löser sig med blomman, bara kärringar dött. Nu är den där. Jag är snart med här på riktigt. Vad kör ni för handpåläggning imorgon? Ja, det... Det är nog vår fars handpåläggning vi får förlita oss på den här gången. Lagge kommer, får vi hoppas. Ketchup. Jo då, det kommer ketchup. Laddare. Dicke. Vad gör du, Dicke?
Kom hit med mat nu då, din bauta dick. Hemlig smakeri? Nej, det är det väl inte. Det är nog mat plus valla vi har bara. Det blir väl det där läkarparet bara då vi ställer. Yes, we have ketchup here. Det kan du ge dig fan på. Den här ser inte så, den här är god. Den är alldeles hård. Vi ska äta upp den. Den är alldeles hård. Vad gör ni? Den var så mjuk och fin. Den här var mjuk. Det är en kåk här. Ja. Den här går inte att äta. Men jag kan väl ta lite av den här. Du fick upp. Jag har försett dig mat hela veckan. Ja, men jag tar det här då. Var det så mycket begärt att du hade gjort lite riktig mat? Ja, men jag skulle ha i smör i det här. Ja, det är viktigt. Det är fortfarande på. Han är där också. Ja. Han ska ha lite till. Vi måste ha ketchup. Är det korv? Det är inte så många korvar som finns. Vad gör du? Du får ha dit och fyra. Eller? Vet du hur det ska gå från att man går upp idag? Ja. Vad ska jag göra? Ska jag mitta den här köttet? Nu får vi se om det blir en annan laddning. Det finns ju i ute. Ja, han är demokrat. Jag är i Sverige, vän. Finns ute i min väska. Vad ska du ha? Nej. Då tar den lilla så får du ta stor. Ja. Jag vet inte om det funkar ens. Vår far. Vad är den tredje? Det är Sverige, va? Kommer vi ens bli mätta på det? Vi ska äta keso också, Lars. Men du är en jävla äta. Ja, men jag är också tjock. Noodles with ketchup. It's not noodles, it's spaghetti. Det funkar bra, Jörg. Det var bra. Inga andra sjuka frågor. Det funkar bra, Jörg. Kommer inte heller känna man har gravid. Nej, det här är lite mat. Det blir en tillagning. Ja, det är smal. Är det en melodiknulle? Ja, hur mår det? Ja. Ja, bra. När ska du magra ur då, Adam? Ja, vi börjar på måndag. Okej. Okay. Vill ni träna lite? Ja, vi försöker väl då. Ja, det kan vi lova. Mm-hmm. Det är så skönt när du går upp då, eller hur? Nu har vi sovit middag, ja. Överlever vi det här? Då överlever vi vad som helst. Oh. Vi ska upp den där bakgrämmen. Ja, det är för sent att blåsa av. Flaska var, en flaska räcker ju. Fyra.
Med sån här gisslemannväska. Jaha. 10 var. Ja, varje. Så 30 stycken. Ja, ja. Men du vet. Snålmagnarna kör. Ja. Någon av deg. Talar aldrig om man lägger på. Fy fan. Hur åker den här ner? Nej. Ja, vi får se. Jag släpper den så fort som möjligt, tror jag. Handpåläggning som är power imorgon. Ja, det är det. Andys kryse. Är det någon teknik? Det är en fläkt med. Andy heter han. Andy. Krause. Han är fläkt med. Ja. Det är han som blev förbannad och cyklar med cyklar till Ludvig. Ja. Oj. Andy heter han. Cyklan till Ludvika? Mm, på någon gång. Varför blev han så sur? Han var sur på sin far, va? Eller vem var hans far nu igen? Var det han som dog? Eller Bertol. Ja, inte han som dog. Vad heter han? Nej. Ottmar. Ottmar. Ja, vem hämtade? Vem fick hämta han då? Ja, cykla hem igen. Fan, hur långt är det? 5 mil enkelt. Eller Björbo där. Jag vet. Gå igenom begreppet gurka och slår vi snälla slår ni boråsarna. Jaha, gurka. Ja. Men ska vi slå blåsan? Slår ni boråsan? Det finns ju bara en boråsa, det är väl Wikström. Vad är gurka? Karl-Johan Westberg. Det förklarar ju Manne. Jaha. Men du kan väl säga bara. Ja. Det är lite svårt att förklara. Det är sådana som har kommit upp från ingenstans. Egentligen är det ju sådana som är knappt kan åka skidor ens. Nej, det är generalgurkor. Gurka, det är ju... Ja, vad är det? Ja, och sen kan de inte åka utan att staka bak. Ja, men det är ju det. De kan ingen diagonal och ingenting. Ja, det brukar de ha lite problem. Hur fan är stark på sådana? Vad har du nu? Ja, du. Du kan skida själv. Kan du inte med till Birken då? Nej, fy fan. Vad gör du, Fyko? Jag har ju mycket skidor som han svallade så ni kan på. Mm. Men du ska väl säga att då blir det 20 minus. Jag känner för kostnad. Det är lite. Jag måste ha tillägg. Jag brukar köra D-vitamin, omega 3 och multivitamin. Och magnesium. Jag kör... Jo, nu kör något från Elit. Excel och kollagen. Kollagen och någonting. Blodförtunnande. Vad är det som är helt på att förstå? Det är väl blodförtjockande det. Får vi se Bröna Sten i teamsprint i vår nu när Kalle lämnat SSK? Ja, skrämt. Vill jag inte ha någon glädje av handen då? Som åker till Lahti och bryter. Ja, vi kör teamsprint. Tips på att bli smal, skriver någon här. Ryggen. Det är bara att sluta äta så inte åker det åt dig. Men den kom in här. Tips på att bli smal kommer från Åke i nästa. Ska Lars K vara draghäst imorgon med? Det kan du svara på, K. Ska Lars K dra? Ja. Ja, Lars K ska dra. Lars K draget. Jag skriver alltså det Lars K gör för ett Vasalopp. Här står det av han. Lagge. Jag tar telefon. Den här lämnar du väl. Den lagger. Den här lämnar du väl åt Hans. Vart är Lars K? Ja, vi får se. Var det en fråga ens på? Nej. Det var en uppmaning. Har du ingen smör i stekpannan här? Jo. Men det är gott. Vart har du din telefon? Du spiller. I sängen. Ska Mats Rieck vara draghäst? Ja, kladda inte. Den håller ju på att ladda. Det drar ju som fan. Den där Mats, du vet. Va? Den där Mats. Ja. Som har skyttat utan att ha sin ansus. Han lägger ut att han har 7000 följare med extra per dag. Han har koll, Mats. Det är Mats Valén. Eller Mats Andreasson. Ja.
Ditt äckel. Hon är inte på sitt här och äcklar dig. Du kan väl gå någon annanstans. Att ni aldrig kan komma till ro. Mm. Lägger vi till den i pigg i man bitti. Mm, då kan det ju gå bra. Mm. Just så. Ja, du ska inte kunna tänka dig att stänga ner det där. Jo, vi ska snart. Vi måste äta upp det. Men. Bästa placering, 48 och 76 på hand. Det är skitdåligt. Och 20 på mig. Och 20 ja. På mig, ja. Han vann. Ja, vi är för dåliga. Mm. Tripp, rapp, trull. Ja. Service man har gjort fortare än en hit. Sa du då? Försvann ju utan. Ja, det ska. Fan vad det lagge. Har du gjort så förut? Prova lagge. Martin ställer inga frågor. Nu ställer Pontus eller? Har vi Pontus Nordström här? Pontus Nordström till sekretariatet redo inför imorgon. Så min placering på. Så min placering. Var är Lars K? Ja, Lars K. Lars K står och laddar. Var är Lars K på? Jag vet inte. Han är i startfållan. Var är Lars K? Ska börja han undra som, vem det var, den där skäggiga som... Viktor Hansson. Ja. Tänk om du åkte så där fort i 9 mil, och skulle du vara topp 15 på Vasan. Vem är den där? Ja. Vad fan stod det? Tisdagsglädje. Är det Pixie som alla skildrar? Det är någon som har koll. Pixie som alla... Ja, det måste det ju vara. Är det verkligen han den Viktor Hansson? Är det Viktor Hansson med skägget från Örebro? Tisdagsklubben. Gå och kolla på Mello du. Jag ska gå och lägga mig. Man får slåss med dig och ringa. Ja. Det kan vara så fullt sedan så det går längre. Ja, det är fint. Men det är Anna, vad fan har det hänt? Syk säkert. Man äter fast man är med. Jag är inte så med. Hur många följare har du, eller vad den heter? Ska jag ta bort den? Tillfälligt. Nej, säger du, jag vet inte. Oj. Men hur vet du att det är han då? Jag är super långhälsat i sommar. Ja, men är det verkligen han, Victor? Nej. Okej, känner vi någon annan Victor också? Ja, Jonas ska väl ha några långhälsor innanför västen. Sup, ja. Ja. Han ska köra en livesändning då, han lovar. Sup på långhylsa, ja det är grejer. Fan, jag kan kolla han har. Sup på långhylsa. Tack Patrik Sigurd. Sup på långhylsa. Sigurd snickar. Långhylsa. Ja, lite kolla. Mm. Då hade det blivit på Vasan i den formen. 4. Mm. Tack Bo. Har Pontus logga in tror du? När du uppte in? 4. Ja, vänta. Han hatar väl oss. Ja. Vad gör du, Syko? Jag skrev bara Pontus, men han kanske inte har något konto. Dricker ni Rockstar Viper? Ja. Martin, du begriper ingenting. Och Nocco. Nej. Det var du det. Latitude 65. Hon har bara väskan gör nu. Vem är det? Marpans mor. Jaha. Hon får vätsa fönstren. Mm-hmm.
Men frös. Mm. Vart är Edvin Franzén tror du? Undrar vad Kalle H håller på med. Han är ju fin då. Ja, ja kanske som 2015. Ja, kanske bättre än 2015. Han var. Varför tror du det? Jag tror det. Men svårt att säga. Det var jättelite snö då. Väskan hemma med Gurango. Okej, okay, då är jag trygg. Den kan inte stå. Du begriper ingenting, Martin. Du begriper ingenting. Bättre än Mello, ta mig fan. Direkt från sikhuset. Vilken jävla lördagsunderhållning. Bättre än Mello, ta mig fan. Lite koll, säger du. Mm. Henrik, vad kör vi för slip? Ja, LJ02. Skit i de där sliparna. Universal. Nej, Fischer PFM1. Ja, det är olika. Men sen någon grov rill bara. Hade du LJ02 på dina? Nu har Anton Persson frågat dig. Hade Dunderfrasse varit en match som... Nej men snälla, han hade väl... Fan. Jo, då ska jag berätta. Sist när han åkte 2022, då hade Håkan Lösen sagt åt honom att han fick absolut inte gå på för Eversberg. Så hela startstrakan har han bara stått och peta. Han hade kunnat vara först upp om han hade fått, men Löfström sa att han fick inte gasa någonting. Så han hade stått och petat ner till Eversberg och sen när han skulle börja trycka då fick han kramp i magen. Men han gick i mål och blev 222 och var sur i hela bilresan hem. Så ja, utan kramp och om inte Löfström hade bromsat så hade han vunnit det där lätt då. Vad tror du själv, Elpersone? Du får prova skorna, sen får du prova kartongen, sen kan inte jag göra något mer. Riktigt mäktig Dunderfrasse i alla fall. Mm. Då får du prova kartongen, sen kan inte jag göra något mer. Ja, du har sagt det något. Ja då. Ja, det har fastnat hos dem då. Ja, han har fått en låsning. Mm. Henrik, varför var du inte trea igår, Henrik? Vi hade ju lite koll på dig. Du låg ju nära, bra nog nära. Och till Skatevasan gick ner som fjärde gubbe. Lekgubben. Åke ska laga dricka. Yes. Nah, Sebbe, de där. Det där gillar vi inte. Det känns alltid dåligt. Vi laddar på. Laddar på nu. Känns bra nog bra. Äsch. Ångest. Ja, men vad är det för motor? Ja, det är diesel, sa hon. Eller 242. Ja, det var slut på kurv. Ja, och du kom från blomsterhallen. Och du kom från hemifrån. Jag tycker det skulle vara kultigt om inte jag skulle sitta. Ja, 40 diesel. Nej, jag vill ha en 300. Jag har inte en och baksäte i den heller. Var det nog inte intressant ändå? Han visste ju vem det var, Johan Andersson. Ja, det är väl klart. Han är king. Vlogg. Takeover part 2. Ja, jag laddar för 2.0 där. Den kommer bli riktigt sjuk. Vem vinner till en psyk imorgon? Var bor du då? Ja, Rättvik. Någon av oss. Vi vet inte. Vi ska nog gå hand i hand och vinna. Som bröderna Blomqvist, 88. Nej, du får ta favoritskapet. Nej, jag är slut. Jag är psyk. Var jag bor? Rättvik. Jag äter inga grönsaker är ju för tandlösa kärringar. Jo, jag brukar göra det, men inte nu. Inte de här dagarna. Man örker inte. Men gå och lägg er. Sa han det nu? Mm. Han är glad. När ska du byta ut moppebilen som aldrig vill växla? Har du den sån eller? Jag vet inte. Jo, du tjatar om att den aldrig växlar från toan. Men det har jag ju bara sagt till dig. Ja, sjukt att han har mick i ribbid. När får man dricka läsk med socker? Det är bara sådana psykperioder och vid magsjuka tror jag det var. Psykperioder och magsjuka? När man tränar 50 timmar på två veckor. Jone har sånt gurkhat. Kan man köra på hotell när man är sjuk?
Ja, putell får man köra om man är sjuk i huvudet också. Vad står det? Är det därför Jonas har sånt? Gurkat för att inte äta grönsaker. Ja, kanske. Vi äter grönsaker till vardags. Jag äter gurka till tacos på fredagar. Ja, då kan man göra så. Jag ska äta gurkor imorgon också. Mm. Var är imorgon då? Det är väl någon motionslopp. Kalle H säger att det här är ett motionslopp. Det här är ingen tävling. Jaha. Det vet du någon som är? Det här med egentligen. Ska du ha keso? Jag vet inte. Nej, det är mest han som gör några grejer, det är Wikström. Jag bryr mig inte så mycket. Men det är väl kul om man kan slå kanske. Men han är ju elit han. Vad är det där för burk som står där? Det är som någon nagelaktig har ställt där. Jaha, ja, det var schampo. Tror ni på topp 50 år? Ja. 50 stycken kommer klara det. Ja. Ingen här dock. Åh herregud, topp 50. Ja, är jag topp 50 imorgon då lovar jag att då ska jag göra den sjukaste livestreamen som finns imorgon kväll hemifrån soffan. Med 18 flaskor vin. Då kan det bli precis hur som helst. Så det är ett löfte. Då kommer jag balla ur så han kommer aldrig mer få ha YouTube. Då får du göra på Twitch som pippa. Ja, imorgon tror jag det kommer bli Iron Man-rulle. Fy fan. Varmbåga är skitäckligt, usch. Begreper inte. Undrar om jag har fått något fel. Är jag riktigt riktig, tror du? Ja. Okej. Okay. Just det, nu tror du att där ska vi ha vatten till. Känner ni någon i det främre leden som kör med fäste och inte är generalgurka? Nej, de tiderna är helt förbi. Det finns ingen med fäste som står i... Ja, det är fan tveksamt om den står någon i led 1 alltså. Det är gurkor nere i led 2 och led 3 som tror att de kan staka. Så att... Ja, jag skulle tippa på att det börjar fäste i led 2. Det stakar nog folk ända led 10 säkert. Ja, säkert. Mm. De kanske skulle tjäna på fäste. 9 mil, det är fan overkligt sjukt långt. Hoppas jag piggade idag om jag var i lördags. Imorgon. Ja. Och det skrivs än idag. Ja. Får du på tårna? Nja. Kan man inte se hur många det är som jag tittar? Ja, 141 tittar nu, eller? Det är för lite, vi lägger ner det här nu. Ja, vi måste ha keso och sporter. Ja, vi får höra era gurkor. Lycka till imorgon ni som kör. Anton Persson, nu ger vi gärna till Finland. Ja just det, han är där. Yes. Jag tror han ska åka. Må Gud vara med dig, för själv har jag inte tid. Nej, vi får tacka för nu. Kul att ni kunde komma. Tant. Tack, detsamma. Vi hörs. Hej, hej. Har du det nu? Ja.